ju första mästerskapet, så det är lite speciellt. Det blir ju lite större och lite, alla kommer ju vara med där och det kommer bli väldigt tufft motstånd och lite annat runt omkring säkert och sådär. Så att det är klart att det är lite extra nervöst, men samtidigt så är det ju lite roligare också. Det blir lite mer taggad just att det är ett mästerskap då. Det är något, något jag sett fram emot en tid, så att det ska bli väldigt kul att få köra. Har du något speciellt mål som du vill uppnå? I år har jag inga resultatmål jag vill uppnå direkt, utan det är uppbyggnadsår och försöka liksom träna mig på att tävla mer och komma ut och få köra och se liksom mer vart jag står och hitta bra teknik och hitta bra tryck i liksom tekniska svåra partier träna på vissa saker då under tävling. Så det är det som är liksom huvudsakliga målet. Sen är det såklart att man, när jag står på startlinjen, så vill jag ju alltid vinna.